Ivan, det är han som har åkt snabbast hittills på det här första varvet idag under fredagen. Ja. Mm. Det är var det någonting du hade tänkt att det var det här jag ska åka hit och göra idag eller? Nej, verkligen inte. Vi tänkte egentligen inte åka idag från början, men sen såg vi när vi rekade för lördagen och det, så passade vi på att köra som uppvärmning för imorgon. Så det är över förväntan och starta som vi gjorde i alla fall. Det är lite kul om man åker en shakedown och kanske får en buckla med sig. Ja, det hade inte gjort något, men nej, vi ska, morgondagen är viktigare att åka och få milen och det med, så vi får se vad det slutar idag. Men det är ju roligt om det kan gå vägen. Ja, vem är Emil Friman då? Ja, Emil Friman är en kille från Holsbybrunn utanför Vetlanda. Ja. Började köra när jag fyllde 16 i ungdomsrally 2017 då. Ja. Hållit på med det sen dess. Var det lite lugnt 2020 när det var pandemin, men sen har jag hållit igång. Så ja, det här är andra året i Corollan. Ja, åker du från början då? Volvo 940 grupp F på bok då. Ja. Men det här är roligare? Det är mycket roligare, men det krävs mer också. Hålla i ordning på det, så det var ju lite strul förra året, men vi hoppas på att få det bättre detta året. Ja, får ni kämpa på andra varvet så får vi se om vi syns efter det också. Jajamän, tack så mycket. Tack.